Välkommen till biblioteket, skolans hjärta. Södertörns högskolebibliotek har någonting för alla. Här i skolans hjärta finns allt du behöver för att lyckas med dina studier. Du kan låna böcker, datorer, besöka studieverkstaden, dricka kaffe, umgås med dina vänner eller varför inte ta en tupplur upp i det tysta rummet. Det är inte enbart studenter som hänger här. Alla är välkomna att besöka detta offentliga bibliotek. Här hittar du böcker, tidningar, ljudband från alla världens hörn och personalen här hjälper dig mer än gärna att hitta den information du söker. Min favoritplats i biblioteket är faktiskt precis här. Och det är för att här kan man ta det lugnt och det är en härlig atmosfär. Alla är här för att få in kunskap och inför tentor och arbete. Så det är härligt att sitta här. Ja, personalen är jättetrevliga och det är väldigt lätt att få hjälp. Genom att bara fråga till exempel vart en bok är så kan de bara kolla in i databasen och kan de säga exakt vart man ska gå för att hitta boken. Så de är jättetrevliga och hjälpsamma. Biblioteket är den perfekta platsen för dig som vill kunna koncentrera dig ordentligt på dina studier. Hela byggnaden är uppdelad i olika avdelningar där olika ljudnivåer råder. Du kan välja att hänga allt från den pratiga delen där mingel och grupparbeten råder. Eller varför inte koppla av i den långmälda eller tysta delen av biblioteket? Jag brukar då vara ganska ofta i biblioteket. För man har ju alltid något så här PM att skriva med gruppen då till varje seminarium. Och då brukar vi, jag och min grupp, utnyttja det då. Nej, men det här med biblioteket på Södertörn, jag tycker verkligen att man får till det. Just att man kan utnyttja alla deras grupprum med datorer. Tysta rummet där man kan sitta ostört och plugga. Ja, fast ja, det brukar vara väldigt effektivt. Så det är lite svårt att plugga hemma tycker jag. Så då har man ju så dålig... man har ingen disciplin då. Så det är lätt att komma till hit till biblioteket. Och, ja, och så kan man då utnyttja deras lokal. Verkligen. Och framförallt med gruppen också. Man kan boka i sånt här grupprum och sitta ostört också. Ja, sen tycker jag att det är rätt skönt att inleda en dag ibland. Då kommer man hit vid... Ja, runt 8-tid när de öppnar och då är även matmaken här öppet. Så att, då brukar jag glida ner och ta en kaffe. Glida upp, sätta mig i tysta rummet, plugga lite och sen brukar jag möta min grupp då. När man pluggar är det viktigt att ha koll på vilken kurslitteratur som ska läsas. Som student har man oftast inte överdrivet mycket pengar och då är det ett bra alternativ att låna litteraturen på biblioteket. Ha god framförhållning och reservera i god tid för att vara säker på att få böckerna i tid. Både lån och reservationer går även att genomföra på hemsidan. Böcker finns även på dagslån från klockan 8 varje morgon. SO-kortet som alla nya studenter får fungerar som lånekort på biblioteket. Befinner dig i Södertörns bibliotek har du även möjlighet att söka bland ett stort utbud av gamla uppsatser och avhandlingar. Både nya och gamla studenter har möjlighet att delta i informationssökningskurser som hålls av bibliotekets personal. Dessa kurser kan hjälpa dig framåt i dina studier då du kan komma att behöva många informationskällor till grund för både kunskap och uppsatser genom dina studieår. Ja, jo, men då så får man gå till ett rum där de har lite datorer och sånt och sen så står de framme vid en tavla och visar helt enkelt hur du ska leta och så att du hittar rätt bland tidskrifter och vart allting finns och sådär. Väldigt, väldigt bra. Ja, jag tycker det är väldigt bra att skolan har såna här resurser så att man kan få hjälp och sånt man inte vet från början. Här råder total tystnad. Glöm inte att stänga av mobilen, akta dig för att hälsa på grannen och för all del lyssna inte på för hög musik. Här råder det nämligen total koncentration och tystnad. Många vill ta med sig sin egen dator hit och då går det bra att koppla upp sig på skolans trådlösa nätverk. Studieverkstaden är precis som låter en slags tankeverkstad där du som student kan få all den hjälp som krävs för att lyckas. Denna verksamhet har funnits i biblioteket ända sedan 2007 och bedrivs av ämnena journalistik, svenska och retorik. Jag gick till studieverkstaden för att det var ett tag sedan jag skrev uppsatser. Jag skrev uppsatser på gymnasiet. Men det var, jag hade några år mellan gymnasiet och högskolan så att jag hade i princip glömt bort hur man skrev uppsatser. Disposition och allting sånt. Så att jag gick till studieverkstaden för att få lite hjälp. Så törstar du efter kunskap, kom till biblioteket och låt oss släcka den.